Hej, Elsa heter jag. Jag är 24 år gammal och bor i Malmö. Jag läser på Musikhögskolan i Malmö till sång- och ensemblepedagog. Och jag kom i kontakt med Peter för snart ett år sedan via Facebook. Och då hade jag läst 2 år på min 5-åriga utbildning. Men jag kände att jag hade svårt att få sången att bli en del av vardagen. Och även om jag gick i skolan och läste mycket musik så kände jag inte att sången fick den plats som den förtjänar att få. Och mitt största problem var egentligen att jag inte riktigt visste hur jag skulle öva och vad jag skulle öva på. För att jag visste att jag ville bli en bättre sångare, men jag visste inte riktigt hur jag skulle gå tillväga. Och jag hade inga riktiga strategier för hur jag skulle öva eller hur jag skulle lägga upp mina övningspass. Det första som hände var att jag och Peter pratade och hade ett samtal just om min övning och vad som gjorde att jag fastnade så att säga och inte visste hur jag skulle gå vidare. Och det kändes ju väldigt bra att kunna få lite styrsel i problemen och få lite verktyg till hur man kan öva och hur man kan lägga upp ett övningspass. Så det var egentligen så allting började. Och det som har varit väldigt skönt, det är ju att man får ett tydligt övningsschema där man vecka för vecka ska göra vissa övningar. Och är det så att man blir sjuk eller får förhinder så kan man ju bara ta igen det när det finns tid. Men det finns ändå en struktur och en plan för hur man ska öva och vad som är viktigt att tänka på. För mig har det funkat väldigt, väldigt bra att ha ett sånt här schema och att kunna ha övningar som man kan gå tillbaka och kolla på om det är någonting som man fastnar i. Till exempel hade jag problem med min hals efter jag hade varit sjuk och då gick jag tillbaka i övningsschemat där vi hade mycket övningar som var just bra för elasticitet och att bygga upp rösten så att den blir stabil. Så det har varit väldigt hjälpsamt och det här är ju övningar som man alltid kan gå tillbaka till, även om man har kommit vidare i kursen så att säga. Och något som jag tycker har funkat väldigt bra också, just med Peter, det är att han finns alltid tillgänglig och har jag problem eller fastnar med min övning eller om jag har någon låt som jag känner att ah, det här får jag inte tillräckligt, då kan jag skicka en video till Peter och säga hjälp, jag sitter fast på det här stället, kan du säga, har du något tips eller har du något förslag på hur jag kan jobba med problemet? Och det tycker jag är väldigt skönt, just för det är ju inte alltid som man kanske kan delta på masterclasserna och det är kanske inte alltid som man har möjlighet att vara med just på den här specifika tiden. Och då är det väldigt bra att man kan spela in en video och skicka och få feedback, så kan man liksom sitta själv med det och jobba vidare på det. Och det tycker jag är väldigt skönt, inte minst för mig som pluggar som har ett ganska tajt schema och jobbar mycket och kanske svårt att få till just de här tiderna som finns. Och då är det väldigt, väldigt bra. Jag hade till exempel nu, jag ska åka till Italien och bo där i ett halvår och gå på en skola som jag ansökte till i våras. Och då jobbade vi just mycket med att jag kunde skicka videos, jag fick feedback och kunde jobba på det själv och sen så hade vi masterclass och då kunde jag visa då det som jag hade jobbat med helt enkelt och det som hade varit problematiskt. Och det är ju ett väldigt, väldigt fint sätt och väldigt effektivt sätt att jobba med sång på, tycker jag i alla fall. Så det känns väldigt bra och effektivt. Och just det här också med att man kan spela in sig själv när man sjunger och skicka det är väldigt bra tycker jag. För att ofta kan det vara att om man har kanske en sånglektion på 45 minuter, då har du 45 minuter på dig att du ska kunna ta in allting som sångpedagogen säger, men du ska även känna att du själv kan prestera. Och det kanske inte alltid är att man kan prestera, eller man kanske inte kan ens komma åt det problemet som man egentligen vill jobba med. Och därför är det ju väldigt bra just det här att man kan skicka en video, för att då kan det ju vara att om jag har ett övningspass och jag känner att ah, nu kommer det här problemet att jag kanske inte kan ta den här tonen eller vad det nu kan vara. Då kan jag ju direkt filma det och få det
skickat till Peter helt enkelt så att han kan då se. Och det är ju en stor fördel just med att det är online då, att man kan jobba på det här sättet så att det inte blir den här klassiska elev- och lärarsituationen. Och det tycker jag, det är väldigt bra, och det funkar ju väldigt, väldigt bra och väldigt effektivt just när man ska lära sig viss typ av teknik eller vad det nu kan vara. Så det tycker jag är, jag tycker det har fungerat väldigt, väldigt bra, och det har varit väldigt utvecklande och roligt. Och egentligen så tror jag att de allra flesta som har ett brinnande intresse för att sjunga kan sjunga hos Peter. För det viktigaste är ju att man är intresserad och att man är villig att arbeta. Och det som är så himla fint med sång, det är ju att man kan ta det på den nivån där man själv är. Och man utgår bara från sig själv och sina egna mål. Så det finns egentligen ingen begränsning på så sätt. Och som sagt, att i och med att man har alla stegen och man har masterklasserna och man har Peter som tillgång, så tror jag att de allra flesta som just har ett intresse för det och vill lägga ner tid på det kan sjunga hos Peter. Och det är väldigt härligt, och sång är ju väldigt roligt. Så det tycker jag att man absolut ska göra.